Svenskar som flyttar inom EU kan slippa reavinstskatten. Polen får en konservativ president, visar vallokalsundersökningen. God kväll. Svenskar som flyttar till ett annat land inom EU kan slippa reavinstskatt på bostäder och aktier. Det är följden av att EU-regler gör svenska skattelagar ogiltiga inom allt fler områden. Det färskaste exemplet på hur EU pressar de svenska skattelagarna är reglerna om då aktier omvandlas när bolag slås samman. Bytet av aktier i det gamla bolaget till nya i det sammanslagna ses i skattelagen som en försäljning och reavinstskatt ska betalas för värdeökningen. Men eftersom inte några pengar betalats ut får aktieägaren uppskov med skatten, med ett undantag. Flyttar man utomlands måste man betala skatten med detsamma. Flera domar har slagit fast att det är diskriminerande. I förlängningen betyder det ju att Sverige måste se över vissa viktiga skattelagar. Och här kan jag ju säga att det här gäller ju byte av aktier. Men samma fråga har ju aktualiserats när det gäller byte av bostad. För Sverige får man bara uppskov med att betala reavinst om man köper en ny bostad i Sverige. Men flyttar man till andra länder inom EU så måste man betala. För regeringen anser att det då är lätt att smita från skatten när den ska betalas en gång i framtiden. Och även på Skatteverket som krävt in pengarna så medger man att den svenska lagen strider mot EG-rätten. Ja, tittar man i backspegeln så skulle man kanske idag inte ha skrivit på det här sättet. Men de här bestämmelserna kom ju till någon gång i 94-95 och då hade man nog inte så mycket EG-rätt i huvudet. Den aggressiva influensan, fågelinfluensan alltså, verkar inte ha nått Sverige. Den döda and från Eskilstunaån som var influensasmittad bar på den milda varianten av viruset. Det visade provsvaren som blev klara idag. Men i Storbritannien är det dock bekräftat att det var den allvarligare formen av viruset som hade smittat en papegoja som nyligen importerats dit. Och senast på tisdag fattar EU-kommissionen beslut om att eventuellt förbjuda införsel av vilda fåglar till EU. Den konservative Lech Kaczynski ser ut att bli Polens nästa president. Enligt två vallokalsundersökningar får han omkring 53% av rösterna. Idag skulle det avgöras. Warszawa-borgmästaren, den konservative Lech Kaczynski eller den liberale Donald Tusk. Någon av dessa två blir Polens nästa president, men vem? I opinionsmätningarna före valet har Lech Kaczynski är 56 år gammal. Han förespråkar en välfärdsstat byggd på kristna värderingar, talar om en moralisk revolution och vill utrota korruptionen i Polen. Han finns tillsammans med sin tvillingbror i ledningen för partiet Lag och rättvisa. När vallokalerna nu stängt ska rösterna räknas. Lech Kaczynski ser ut att bli Polens president. Imorgon vet vi förmodligen säkert om det också blir så. Och kanske redan nu för sent ikväll så har den andra presidentkandidaten Donald Tusk att han erkänner sig besegrad. Allt fler svenska företag kräver att den som söker arbete tar med sig utdrag ur polisens register över brott. Där sparas uppgifter om allt från fortkörning till mord i 10 år. Polisens belastningsregister innehåller alla brott från fortkörning till mord. 2002 begärde drygt 38 000 personer att få ett utdrag därifrån. Hittills i år är den siffran redan uppe i knappt 55 000. Och enligt Rikspolisstyrelsen förväntas 68 000 personer be om utdrag i år. Det innebär en ökning med drygt 75% på 3 års tid. Branschorganisationen Svensk Handel, liksom Svenskt Näringsliv, har också märkt att deras medlemmar väljer att syna de arbetssökandes bakgrund genom utdrag ur belastningsregistret. Hur har den här tendensen sett ut? Den har varit ökande. Alltså det har kommit fler och fler frågor. Och så vitt vi vet så gör man också fler och fler utdrag. Vad innebär det för en arbetsgivare att få sånt här utdrag? Det är en liten extra trygghet att man vet att de personer som kommer in i verksamheten kan utföra det jobb man vill att de ska göra. Det här är ju liksom en oroväckande trend, för det här kan ju innebära att hyresvärdar, telefonitjänstleverantörer och så vidare börjar begära utdrag.
Och det betyder ju faktiskt att människor som kanske har gjort något brott och avtjänar det här brottet, de finns ju kvar i belastningsregistret 10 år efter avtjänat straff. Men de får liksom en bestraffning från samhället långt efter att de har avtjänat det ursprungliga straffet. Israel släpper nu sitt krav på att islamiska Hamas stoppas från att delta i de palestinska parlamentsvalen i januari. Samtidigt meddelar den palestinska sidan att ett program ska presenteras för hur Hamas ska avväpnas. I Irak dödades ett 20-tal människor idag. 2 irakiska poliser och 2 civila dödades när en självmordsbombare lät sin bilbomb explodera i centrala Bagdad. En polis och hans 4 barn dödades också i norra Irak. Det flygplan med 117 personer ombord som störtat i Nigeria påträffades idag 3 mil norr om Lagos. Planet var på väg till huvudstaden Abuja när det störtade strax efter start. Bland passagerarna fanns flera regeringsföreträdare. Enligt nigerianska Röda Korset finns det inga tecken på att någon av dem överlevt. Orkanen Wilma har kostat 7 människor livet när hovädret drog fram över den mexikanska Yucatán-halvön. Orkanen klassas nu som en 2 på den 5-gradiga skalan. Och nu pågår förberedelser och evakuering i kustnära områden i södra Florida, dit Wilma väntas nå imorgon. I Syditalien har minst 5 personer omkommit i olyckor orsakade av häftiga skyfall natten till idag. 3 medlemmar av en familj dödades när deras bil körde ner i en ravin på grund av att en bro spolats bort av vattnet. Och så ut i rymden. Vår systerplanet Venus ska hjälpa oss att lösa miljöproblemen här hemma på jorden. Det hoppas forskarna ska bli möjligt tack vare den rymdsond som den europeiska rymdorganisationen skjuter upp på onsdag. Venus yta är väl kartlagd av ryska och amerikanska sonder vid tidigare besök. Den europeiska rymdsonden ska lära sig hur atmosfären fungerar här. På Venus finns koldioxid precis som på jorden och det vi kallar global uppvärmning och växthuseffekt är normaltillstånd här. Venus kallas ibland på engelska the queen of the greenhouse effect. Den planeten där växthuseffekten har utvecklats, den starkaste växthuseffekten i hela solsystemet. Och för att förstå hur den här effekten fungerar på Venus är mycket viktigt för att förstå hur det fungerar på jorden. Satellitbygget är ett steg vassare än det som sändes iväg till planeten Mars för 2 år sedan. Den här sonden kan redovisa många av sina data i tredimensionella kartor. Lufttrycket på Venus är 90 gånger högre än på jorden. Normaltemperatur är 470 grader Celsius. Ett skrämmande framtidsperspektiv för vår egen planet. Vi har ju en sån extrem utveckling på Venus vad det gäller temperaturen speciellt. Då, och också vad det gäller kompositionen. För att temperaturen har blivit så hög därför har vi fått upp ännu mer koldioxid i atmosfären. Så i princip skulle samma sak kunna hända på jorden inom ett långt tidsperspektiv då. Sonden är framme i april nästa år och sen väntar år av analyser vid ESAs markstationer för att kunna dra lärdom av den 500 dagar långa expeditionen till Venus. Djurgården firade ikväll sitt SM-guld på Stockholms stadion. Och före det här firandet så hade laget vunnit mot Elfsborg med hela 8-1. Och nu är det dags att titta på vädret. Ja, byar utan regn och snö är på väg ner över både Svealand och Götaland. Och det här gör att det kan bli riktigt halt på vägarna under natten. Till imorgon så har de här dragit bort och det kan vara kvar någon skur över Öland, Gotland här. Men annars ganska vackert väder och lite moln över landet. En annan snöby kommer in här över fjälltrakterna och här uppe får vi ha minusgrader under dagen. Medan det nere i söder också kommer vara kyligt men bara några plusgrader mitt på dagen. I västersen så närmar sig mer moln här och då får vi ett omslag på tisdagen till mildare väder i söder igen. Och med det önskar vi er en god kväll.